jag aldrig varit vänner. Får det hamna på någon hitlist så jag visar dig vad jag känner. YSL och det är big drip och vi softar bara med modeller. Från catwalks till sex styck som kommer med till hotellet. En youngin tappar sin tabbe men när han träffar upp står han skallar dem. Vad fuck är det de snackar om? Vi tar dem alla på samma gång. Det är en, två, tre, fyr. Fuck it, spraya mot alla dem. Du borde lyssnat på mamma, brorsan. Du har aldrig varit gjort för sånt. Det är svårt att förstå att det är så. Det är en gangstervärld. Om du går som du går, låt en gangster smash. Det du vill, det du får, ge dig Birkin bags. Gör din grej, får mig mår, jag är exakt så. Andra brorsan är lys nu så han snurrar bara på natten. Han laddar mag på en 4-7 men vad gör man inte för trakten? Den kedjan där det ser dyr ut så den kanske rycker från nacken. Och brudar börjar bli syk nu efter första gången de faller. För vi kan, vi kom, vi vann. Fick de tacka, de försvann. Min bro, det är sant. Och där vi bor, lägg vi gå hand i hand. Med gunsen drar upp din släpper skott. Erlin, Alland. Det är svårt att förstå att det är så. Det är en gangstervärld. Om du går som du går, låt en gangster smash. Det du vill, det du får, ge dig Birkin bags. Gör din grej, få mig må, jag är exakt så där. Jag har svårt att få övertänka och överanalysera och måste liksom så här hävda sig eller försöka vara någon man inte är. Jag har jättesvårt att connecta med sådana människor som inte bara är genuint den de är idag.